Jag känner mig inte redo, Eda. Vi borde nog gå tillbaka. Nej då, du klarar det. Gör bara det vi övat på. Men tänk om jag förstör någonting. Eller gör något som är fel. Tänk om jag dör. Hallå, lugna dig. Jag fick göra samma sak när jag var en häxling. Det är som en initiationsrit. Fast jag var förstås lite skickligare. Eda! Okej, förlåt. Är du taggad? Taggad! Är du redo? Redo! Stick då! Ur de enklaste omständigheter reser sig en hjälte. Jag har rest från en annan värld och tränat med en mäktig häxa för att kunna bemästra mörk och förbjuden magi. Jag är... Lysnoseda! Konfetti! Jaha, människan vill bli häxa. Mot mitt bättre vetande har jag låtit dig prova in till häxsidan. Men kan du ens skapa magi med alla dina människodelar? Visst kan jag det! Det sägs att människor inte kan trolla. Men jag har upptäckt en glömd teknik som förändrar allt. Magi skapad av papper har jag aldrig hört talas om. Men räcker det för att klara provet? Improvisera! Jag kan göra annat också. Vad sägs som det här? Flip, flop, flop. Aj, jag går fram. Förlåt. Jag misslyckades. Trodde eller ej, jag har sett värre. Välkommen, Lus, till häxsidans skola för magi och demonkonst. Hurra! För mer av sånt här, titta på Disney Channel.